Da, vi börjar på 80-talet med jeansvästa och tygmärken. Det gjorde vi också, vi ser upp till de stora, de som var typ 15-16 bast, vi tycker det var så kul. Ett märke som förekommer ofta. Och Iron Maiden! Och en låt som betyder speciellt mycket för det här bandet. The Trooper! Yeah.